Ska du optimera lite här? Klockan är ju 5:30 på morgonen. Ja, och vi har varit på största discoen ever, right? Ja, är du förnöjd, Andreas? Wow! Är du förnöjd? Ja, nu är vi på väg nedover till byn. Och så, vad ska jag säga? Ska vi plocka upp någon jänta här? Vi går på nattspel. Ja, ja, ja. Det gör vi. Marius, är du med? Ja, jag är med. Ja, kul man. Ja, så nere här i Argentina, Mar del Plata, 2017. Gott nytt år. Vi är på väg. See you, I love you. Feliz año. Feliz año.